Det tar solvinden 4 dagar till Kiruna. Så långt och så kort är det från solen och hit. Och himlen bara öppnar sig och låter norrskenet söka sig ner. Kausahas heter norrskenet på nordsamiska. Och alla långa vintrar igenom hade det rört sina fingrar över Lappland, över byar och visten. Och över människor som lärt sig leva med kölden och mörkret. Norrskenet var nattljus och det var gåta. Och aldrig fick man peka finger mot det. Om en bild är Kiruna, då är det den här. Ett blåsigt gömme av bakar och torv och lådvirke som blivit över. Och barnen med namn som Paulus Leander och Klara Kerstina. Och så hustrun Ingeborg, hon som blir kvar när Anders Petter ger sig väg till Kanada. Och det allra första barn som föds i Kiruna, den 21 augusti 1899, och döps till Kiruna. Kiruna Söderberg. Det här är på den tid då Kiruna är en tipp. Ett ställe vid sjön Lossajärvi dit järnvägen just tagit sig och allting ska lämpas av innan vagnarna vänder tillbaka mot Gällivare. Inga vägar än, bara knöliga gångstråk längs sjökanten och upp för bergssidan där kojorna klamrar sig fast. Det är som i Vilda Västern. Precis så där långa som brädstumparna i lådorna med fläsk. Och plåtskorstenen går rätt ner i en norsk spis som blir lika fort kall som den blir varm. Det är som på prärien, fast med svensk text på kaféskyltarna. Fy fan, ett sånt land. Det var en av de första frysande gruvingenjörerna som sa det med eftertryck. För 100 år sedan. Han skulle inte ha trott sina ögon. Tänk att de växte sig stora samtidigt. Kiruna och guldrushens Dawson City. Och att en av dem fortfarande lever kvar. Medan rövarhistorien är det enda som håller liv i Klondikes gamla rivna kåkstäder. Och tänk att berget som fick en namn åt Kiruna, Kirunavaara, ännu finns där vibrerande av liv under vinterfrost och kulsinterrök. Med bolagskontoret som högaltare framför bergväggen. Så här såg det ut sommaren 1896 innan man börjat gräva och spränga och slita bitar ur berget. Fosforhaltig malm som man just hade lärt sig använda i järnbruken. Ett orört berg av järn. Det är nu finansiärerna kom hit. Några dagar en sommar. K. A. Wallenberg i vit skjorta och med uppfällt myggnät är en av dem. Och Ernest Thiel, han med Thielska galleriet en annan, mörklädd till höger under fönstret.
Turister i sena kvällen eller prospekterare på väg genom renbetesland och vildmark. Det gick väl an med somrarna, men någon vinter måste också bli den första. Han finns på bild, Kajsa Nolla. Den första som bodde över en vinter i det som skulle bli Kiruna. Alla senvintrar innan Kajsa Nolla höll sig kvar i gruvbolagets koja hade annars gabnasamerna kommit med sina renar till myrmarkerna vid Giron och Lossavari. Alla år, sen hur länge sen som helst. På väg mot sommarlandet och sen tillbaka. Raiderna, vår och höst. Den första är körsläden. Den andra är barn- och valpsläden. Den tredje släden med kärlen. Den fjärde släden med sänklederna. Den femte är kåtasläden. Det är Johan Toris beskrivning av kåtaraiden. Den märklige Johan Tori från Lahti. Han som berättade och skrev med det självupplevda så det avlyssnades suveräna auktoritet om samerna. På samiska. En udda man med en lillpiga som heter Sara. Tori var en mycket annorlunda person. Mycket annorlunda än alla andra gubbar i byn. Så jag började tycka om honom redan som liten flicka. Jag såg hans olikheter tidigt. Så att när vi var små barn så var vi ofta där så. Och Tori var mycket snäll med barnen. När vi kom dit så lagade han alltid någon mat. Det hette, han lagade någonting som vi tyckte så mycket om. Han hade bröd i den och så mjölk. Och jag tror lite kött eller någonting. Det smakade kött åtminstone. Det fick vi äta hos Tori. Det här är de äldsta filmbilderna från Kiruna. Det kan vara så tidigt som 1911. Men lasta för hand, det höll man på med ännu långt in på 30-talet. Åh fy fan, tar han som det. När man såg allt kastade man upp i en jordbärsvagn. Och så fick man betalt per ton. Och vi hade 57 öre för malmen, kommer jag ihåg. Och 60... Per ton? Per ton. 57 öre. Och 62 för gråberget. Hur mycket lastar man på en dag då? Ja, det var en riktig lastare som lastade 30 ton. Då lastade man riktigt. Då var man duktig, tyckte de. Eller man tävlar ju om att vara värst. Lossavaara Kirunavaara aktiebolag, LKAB, var inte rädd för nymodigheter. Den första ånggrävskopan kom 1906. Och efter bara 10 år sprängdes och skopgrävdes nästan hälften av all järnmalm i Sverige upp ur Kirunavaara. Rallarkyrkogården i Tornehamn. Malmbanan drar alldeles tätt förbi. Och det hade rests 50 kors innan den var färdigbyggd. Det var inte bara rasen och fallen och drunkningsolyckorna. De flesta dog i en epidemisk tyfoidfeber på våren 1901. Och vill man tro det så ligger Svarta Björn under ett av korsen. Kockan från Norge som legenden ännu håller armarna kring. Det var över 5000 man de som byggde malmbanan förbi Kiruna upp mot riksgränsen och Narvik. Och Borgmesch var en av många fotografer.
dynamit, slägga och spett, fat och fyllhammare. Spårläggning i tvåskift, dag och natt, sommar och vinter. Sneda axlar efter allt rälsbärande. Brunbrända, myggbitna. Och varje gång fotografen står där får man skjuta upp de där storhattarnas fyrtumsbrätten för att de inte ska skugga ansiktena. 5 000 rallare i läderstövlar och så några hundra kvinnor. De som lagade mat och serverade och kanske plåstrade om och tröstade. En fiol att lyssna till utanför Hasselbacken vid en av grusgroparna norr om Kaiserpakte. Och de är inte utan musik de här heller, de som dricker öl ur flaska för omväxlings skull. Eller bara finns här. En söndag eftermiddag i skuggan av Sigrid Hagmans alldeles nyskurade matservering. De står kvar än idag, många av de hus som LKAB började bygga när Kiruna hade fått stadsplan och bolagsplan och alla kåkar och lådvirke och torv hade rivits. Det skulle bli en mönsterstad av Kiruna, med de bästa stadsplanerarna och de bästa arkitekterna. Och med gruvan som alltings början och slut. Från början hade de som jobbade i Kiruna bara fått gå till arbetet, upp och ner för berget och bära redskapen med sig. Men bara några år, för redan 1905 byggdes bergbanan. Och 2 år senare får Kiruna spårvägen, alldeles fantastisk modernitet norr om polcirkeln. Det är han som driver Kiruna. Både gruvan och samhället nästan som sitt privata företag. Hjalmar Lundbom. Och han har ett favoritcitat. Vill ni ha bättre människor så förbättra deras levnadsvillkor. Höj deras löner. Minska deras arbete. Genom bättre föda. Ljusare, vackrare, rymligare bostäder. Öka deras kunskaper. Låt vetenskapen tjäna dem. Konsten förfina dem. Bered dem sunda förstörelser och betrygga deras ålderdom. ...1907 får Lundbom dra på sig fracken, för då promoveras han till hedersdoktor i Uppsala. Då filmas den kommer gående strax bakom Sveriges mest älskade författare, Selma Lagerlöf. Hjalmar Lundbom, kungen av Lappland, med Albert Engströms röda krita. Ett av de allra första riktigt stora husen i Kiruna var inte Lundboms eller bolagets, utan Folkets hus. Redan 1901 stod det där och gav tak åt den ena röda banderollen efter den andra. Här står mäster Palm och fryser. Det är kommunisterna som är starkast i val efter val. Och så gruvtolvan. Men Hjalmar Lundbom inte att leka med han heller. Och efter storstrejken 1909 svartlistar han flera 100 gruvarbetare. Så kommer det sig att Oscar Vitavara inte kan se någon framtid i Kiruna, utan bestämmer sig för att lyssna på emigrantagenten och ta familjen med sig 1000 mil bort och mer. 1910. I den första vågen. De värvade ju från till Brasilien. De behövde jordbruksarbetare. Och pappa som de andra också var ju från landet. Som var vana vid jordbruk. Och han hade önskat sig också ett jordbruk.
Och det blev de lovade där. Det var många som nappade. Jag tror vi var runt tal 390 som for här från Kiruna. De tog tåg till Hamburg och sen den här ångaren till Rio. Så kustbåt och prärieskonare västerut till Rio Uruguay. En resa på 1,5 månad som krävde minst 30 liv. Och så kom vi så småningom dit vi skulle. Det var efter älven. Det var en uthuggning vi kom till. Det började skymma. Och det var en liten... Jag kommer ihåg att det var en liten skylt på en stolpe där. Och det vidare la vi till. Det var uthuggning. Det fanns ingenting. Det var en uthuggning. Så vi fick ligga första dygnen under bar himmel. Vi hade maniok och fläsk. Det var i huvudsak det enda vi kunde äta. Det fanns fisk i älven, men vi vågade inte äta för de såg ut som hajar. Halvmeter långa, de var precis lika långa allihopa. Träden var järnhårda, stora. Jätteträd. Jo då, sen kom ju svarta bönorna och det började grönska. Och... vi trodde att det skulle bli bärfrukt. Men en vacker dag förstår så kom det ett litet moln längst upp där. Och pappa och bok kom, de tittade på det där så började de bli oroliga. Jo, det var gräshoppet. Och jag var lite dålig den dagen, kom ihåg. Jag låg inne i palmhyddan där. Men jag hörde det väsendet där ute. Jag kröp ut och satte mig på en stubbe där. Och jag såg hur föräldrarna försökte skasa bort gräshopporna. Men det var ju lönlöst. De åt upp alltihop på det som var grönt. Sen for de utan vidare. Men det var oss. 2 års kamp för att överleva. Sen fick svenska staten gå in och hjälpa Signe Vitavara och Erik Ros och de andra brasiliensvenskarna tillbaka hem till Kiruna. Det första jag gjorde så låg där en kälke och så åkte jag ner för Ljusdalsbacken under järnvägsbron. Det var min första uppgift dagen efter jag hade kommit hem. Åka ner kälken ner för Ljusdalsbacken, det var en brandbacke. Från djungeln till snön? Ja. Jo då. Det var... Han är säkert med här någonstans, Erik Ros, utanför centralskolan i Kiruna i april 1913. Tänk att det bara gått 20 år sedan Kajsan Olla var först med att övervintra här. Nu tar ungarna aldrig slut. Fast det är ombonat och fint som Hjalmar Lundbom hade tänkt sig att det skulle vara, det hade de inte. Inte än på ett tag. Vägglösningen höll ju på att äta upp oss. Morsan fick sopa, sa hon, så, från soffan på morgonen när ungarna stiger om. Med sopskyffel vägglös. Förstår du någonting så jäkligt? Och då när vi var gifta så flyttade vi hit till Adrian Karlsson på andra sidan efter gruvet. Gå till dit ner vägen. Och du vet, jag sa att jag begriper inte vad det är som luktar. Då kom vi på, vet du vad gubben gjorde? Han tog karbid från gruvan och så satt han i blandade sågspån mellan väggarna. Vet du, det var ju gas. Oh, han var ju inte klok, den där karen. Oh. Vad var det för att röka mot... Han var rädd att det skulle bli mycket väglöst. Men nej, gud, de sprang ju efter så här listen, så släppte de ner sig. Så jag hade barnsängen på såna där assietter. Men du vet att det var, hjälpte ju ingenting. Det är inte så gott att ta sig fram i gråstensramnet uppe på Kirunavara. Men de vill gärna se hur det ser ut och det är inte vilket söndagssällskap som helst. De flesta av dem är tyska industrimän. För det är där LKAB har sina riktigt stora kunder. Ivar Kryger är med han också. De fluga.
Och hade de haft mer tid skulle de ha kunnat höra glädjen och sorgen göra sällskap nere i berget. Det var en sån där tunna bara man ställde sig i. Och den där snurrade ju när man skulle åka ut 200 meter ner. Och då sa han, vill du åka ner och titta där nere? Men det är mycket vatten, det plaskar ju så det rann vatten. Ja men sa det är klart jag vill ner och titta. Och den där den snurrade. Och då ställde han sig på kanten bara och höll fast i den där när han åkte ner. Och då sa han, jag hörde du, sa det har hänt att botten har lossnat i tunnan. Sa han, men kanten är alltid kvar. Och jädra, för så jag började nästan skaka. Jag tänkte, herregud, men om man rasar ner den. Så nu har man varit och sprungit i gruvan. Pappa hade två kamrater, det glömmer jag aldrig. De heter Styr och Kvick. Och de kom ifrån Västmanland eller någonting. Det var många som kom hit ifrån gruvorna i Västmanland. Och de hade omkommit och hade, Dola kallades, hade gått och de blev små bitar. Och jag minns när jag var barn att jag var kanske 4-5 år kanske. Pappa kom hem med urnikan på dagen. Och jag minns när han kom upp för backen, han var hemskt blek, det kommer jag ihåg. Då hade de fått plocka ihop bitarna av de här gubbarna i säckar. För då hade de ju omkommit, det var bara slarvor. Och det glömmer jag aldrig. När pappa bar den där urnikan och han var så ledsen, det såg så hopplöst ut. Och då grät han. Jag hade aldrig sett pappa gråta någon gång förut. Ibland ser de riktigt ryska ut, gruvbilderna från Kiruna, som socialrealistiska affischer ungefär. Och 1928, under en 8 månader lång strejk, skriver gruvtolvan till och med på ett samarbetsavtal med de sovjetiska gruvarbetarna. Sovjet är ett ouppnåeligt föredöme för kommunisterna i malmfälten. Och när 30-talsdepressionen börjar ta strypgrepp på Kiruna och jobben försvinner, då bestämmer sig det ena gänget efter det andra för att flytta. Inte till Brasilien den här gången, utan till Ryssland, där det finns arbete. Ja, det var arbetslöshet likadant som det är nu plats på utkomst för sin familj. Det var därför de åkte. Den hade de väl vissa socialistiska tankegångar också. Totalt ifrån malmfälten så tror de att det var 200 som åkte. Kommunen var ju positivt inställd. De betalade 100 kronor till varje vuxen och 50 kronor till varje barn. De såg gärna att vi fick arbete på ett annat håll som inte belastade kommunens pengar. Signe Vitavara var bara barnet när de kom tillbaka från Brasilien. Här är hon 18 år och väntar barn. Och snart ska hon ge sig iväg från Kiruna igen. Och försöker göra sig hemmastad i en arbetarbarack i Petrozavodsk. Med ett stort rum som de fick dela med två andra familjer och 11 ungkarlar. Det var hon och han. Varför gav du dig iväg? Ja, för min man. Jag blev bekant med honom i Kiruna. Han var från Finland. Och sökte arbete i Sverige. Men de fick inte arbetstillstånd och de fick inte arbeta i Kiruna. Och han var inte ensam utan det var flera unga män som kom till Kiruna. Och de gav sig iväg, alla. För att få arbete. För det var värvare i Kiruna. Det var svenskar som värvade. Hade väl betalt ifrån Ryssland. Han reste före och senare reste jag. I 5 år levde de tillsammans. Sen betalade de 50 rubel för att få skiljas. 3 barn hade de fått. Och alla dog de som små. Och fotografierna har gulnat. Numera går det att ta sig till ryska Karelen och filma Uchtua och de andra grå byarna. Men det tog ett halvt århundrade och mer innan historien om Kiruna-svenskarna kunde börja berättas. De flesta vände tillbaka härifrån efter några år. Men det fanns de som valde att stanna kvar. De som ohjälpligt söks in i terrorns och de vita nätternas Sovjet.
Ja, klockan 12 på natten, vet du, så kom de och knackade på dörren och tog mig. Och konstigt nog, förstår du, så innan, jag hade en ingenjör, vet du, han var på laboratoriet. Han och jag var goda kompisar. Så han var hemma hos mig, så vi satt och spelade lite kort, vet du. Sen strax före 12 då gick han och då kom de. Och det var ju arrangerat, vet du, så att jag skulle vara hemma när de kom, vet du. Det förstod man ju sedan, vet du. Bertil Thörn överlevde fånglägret. Men 5 eller 10 eller 15 svenskar arkebuserades i tallskogen hitom Petrozavodsk, där de siktats till mull med 1000 och 1000 andra. Och länge var det knäppt tyst kring deras död. Lika tyst som kring dem som tagit sig tillbaka hem till Kiruna. Hur reagerar man i Kiruna när de kom tillbaka? Ja, inte var några glada miner, inte. Det var säkert inte. Utan det var... De var ju inte så välfyllda. Varför det? Där fanns det ju folk som levde i en fantasivärld. De trodde ju att man vände ett samhälle från den ena dagen till den andra. Och när de som kom tillbaks, åtminstone mina föräldrar, när de berättade hur det egentligen var, då blev det jävla liv. Det var inte det, de ljög. Så var det med den andra vågen. När det är kallt före Mikaeli, då blir det en lång höst. Det skrev sameförfattaren Johan Tore, det visste han, det hade han lärt sig. På 30-talet började bilderna komma, bilderna som speglar Tores och samernas värld. Det var Nils Nilsson Skum som målade dem. Skum var över 60 år när han lämnade livet som renskötande same och slog igenom som konstnär. Gärna blyerts och färgkrita och litet format. Men storartat ändå, med en suverän känsla för detaljer. SF-journalen hittade hem till Skum i Vistit i Kiskavar. Och kritorna får rita sina besvärjelser över en värld där den räknas. Kylan före Mikaeli. En annan konstnär. Och en annan himmel. Ett slättland mitt i fjällvärlden. Det är altartavlan i Kiruna kyrka, målad av prins Eugen. Kyrkan skulle se ut som en lappkåta, det hade Hjalmar Lundbom bestämt. Och 1912 stod den klar. Med en klockstapel som granne, byggd några år tidigare kring master som fraktats hit ända från de ryska skogarna vid Vita havet. Det är inte så långt mellan kyrkan i Kiruna och det lilla bruna östlestadianska träkapellet. Där inifrån skulle den tredje vågen gå. De som gett sig iväg tidigare från Kiruna hade rest med båt till Brasilien eller med tåg till Karelen. Den här gången fanns det inga båtlistor att hålla sig till och inga tidtabeller. För det var Palestina och himlen man siktade in sig på. Med tron som reseledare. Det här var på Korpelas tid, den finske predikanten. Och hans sierska i Kiruna visste exakt när arken skulle komma och hämta dem trogna. Och var. Det fanns ett tvättstuga för SJ, tvättinrättning, som låg alldeles nedanför Ljusdalsbacken. Den skötte morfar om. Och en dag då var jag och min mor och Eilert Nordqvist, vi var där nere hos morfar då. Den här morbrorn, han var bara 8 månader äldre än mig. Konstigt nog. Vi satt där och då stod de
faktiskt så väntades det komma en ark. För nästa, det här tror jag var en onsdag, nästa dag skulle jorden explodera, hade de sagt. Och de fick ju bara ta med sig en eller två resväskor på den där resan. För att kunna, arken kunde inte ta så mycket. Och de stod där nere och sa adjö till varandra. Vi såg ju det från fönstret. Ja, det var ruskigt. Det kom ju ingen ark. Men många hade ju gjort av med sina ägodelar. Här nere stod de den 14 april 1935 och väntade på arken. Med Kiruna bara som en sista anhalt mellan himmel och jord. Det var den tredje vågen. Det som gör att Kiruna kanske kan vara som du beskriver, just det med man brukar kalla om lapphelvetet. Att folk inte egentligen, det var inte en mänsklig plats att bo i Kiruna. Därför längtade man bort till Brasilien, Sovjet, och man längtade till Palestina och så vidare. Tänk att Hitler skulle få malm här uppifrån, år efter år, utan att det röda Kiruna gjorde några ansträngningar alls för att stoppa trafiken. 10 miljoner ton järnmalm per år, via Luleå, med tåg efter tidtabell, rakt in i den tyska krigsindustrin. Fast det fanns de som försökte göra motstånd. Och två av dem finns med på fotot med kommunister från 1939. Han heter Johan Adolf Markström. Och han, Edvard Nyberg. Det finns inga bilder från rättegången som hölls i polisens tegelhus i Kiruna hösten 41. Men ligaledaren, tysken Ernst Woll Weber, satt häktad i en av finkorna här nere. Edvard Nyberg fanns här han också, fast bara på kvällarna. Vad jag i efterhand har fått veta, så hade landsfiskalen tyckt att han kunde lika gärna vara hemma på dagarna och göra det han ville. Och bara huvudsaken var att han kom tillbaka på kvällarna och övernattade där nere på polisstation. Men du visste inte vad som hade hänt? Jag visste inte alls vad som hade hänt. Inte att det var tal om sabotage eller någonting sådant, stölder i LKB eller något sånt. Det hade jag ingen aning om. Nu är de elförråd. Men en gång fanns det dynamit i de här magasinen. Och det var dynamit och stubintråd som ligan hade stulit. På 130 meters nivån. Expressdynamiten, röda, i 22 centimeters förpackningar som sedan användes vid sabotage mot bland annat två spanska trådare som låg i kaj i Frederikshamn i Danmark i maj 1938. Det handmålade fotografiet är en av de få privatbilder som finns av Edvard Nyberg. Han som ritade och tillverkade fartygsminorna. När han var i förhör av försvars- och polismakten så hade de sagt att hade du inte varit sabotör så hade vi anställt dig som konstruktör i den svenska armén. Svenska försvaret. För att det var världens första icke-desarmerbara linor. Minor som han hade gjort. Den finns fortfarande kvar på Polishistoriska museet i Stockholm. 3,5 års fängelse fick han för dynamitstölderna och den här. Och avsked förstås från LKAB. Tursamt nog. För annars hade Kiruna varit den här arbetsplatsen fattigare idag. Nybergs mekaniska. Thank you.
Putte Westlund med den egna kompositionen Polarvalsen. På tonåring under kriget när de tyska permittenttågen rullade genom Kiruna. Och han första gången fick höra klassisk musik i verkligheten. Och då gick vi fram, vi visste inte vad det var, men då var det en militär, tysk militärorkester som satt på KMB här, Kiruna Malmbangård. För det här tåget stod inne, permittenttåget som skulle upp till Narvik. Och det var Berlins filharmoniska orkester som hade varit inkallad och så åkt upp för att spela för tyska soldater. Och det var 72 mans. Och det var kanske 50-tal, alltså Kirunabor som stod och lyssnade på avstånd. För då hade de, svenska soldaterna hade kulsprutorna riktade mot tåg. Det var, på sitt sätt var det otrevligt. Men vi tyckte det var fin musik. Men det värsta var, de hade väldigt besvär med myggen. För det var oerhört med mygg. Så när de hade stråkarna och så vidare så här, så rätt som det var så var de tvungen att klappa så här. Och det skrattade vi åt. Allvaret granne med skrattet. Och vardagsresorna till och från Kirunavara på unika boxarnas tid. Här är de. Gubbarna från gruvan som Erik Andersson kallar dem. De som åkte spårvagn. Men du vet, gubbarna från gruvan, de slutade. De skulle ha var och en av sina platser. Det är så att de trängdes som fanken. Det man kan varit inträngd som grabb i ett löne bak i. Åkte mycket skidor. Och på sommaren badade jag. Simma. Över Lossajärvi, det var ingen sak att åka. Så det från Kalbadhus till... Pappa var mycket med. Han var jävligt duktig att simma. Och tjock, vet du. Han var så kort och tjock. Och så flöt han bara. Så när man såg en mage som rördes på Lossajärvi, då var det farsan. Man var hemskt duktig att simma. Det var... Vilket år är det här? Kiruna som folkhem och världens största stad. 50-tal med alla skenande prognoser. 12 000 Kirunabor på väg att bli 20 000. Barnbidrag och skolbespisning. Och ett periskop att kika långt in i framtiden med. Råd att fortsätta att läsa till och med. Bara en sån sak. Du fick aldrig chansen att läsa när du Nej. Var ung. Fick dina barn det? Ja. Det är min glädje. Att vi har kunnat ge dem möjlighet. För det var jobbigt med två flickor i gymnasiet. De fick betala böcker själv då och till och med mat. Ta realen och ta studenten. Och kanske en morfar som står och väntar i potiner och tränskott med pingsliljor och näven. Och som en gång bodde i ett rallartält bara några hundra meter härifrån. En tidig sommarmorgon 1962. Inte spårvagn till jobbet längre, den har slutat gå. För nu håller Kiruna på att bli modernt.
och genom bussfönster kan man se hur hela centrum byggs om. Backa som man hinner se. Det är den nya höghusen där borta till höger. Och så stadshuset utan torn än så länge. Och längst där nere LKABs nya stora kontorsskrapa. En kåkstad som försvinner som på alla andra håll i Sverige. Så kallade torget som är en liten park, sluttning med järnvägsstation här nere. Det var Ralph Erskine som fick rita om Kiruna centrum. Och det är över 40 år sedan. Historia det också. Gångstråk och sparkstötningsvis. Grundidén det var ju att man skulle tillgodose sig utsikten och man skulle skydda sig mot klimatet. Att man inte skulle skugga den bakomliggande området för den låga solen. Ja, det skuggas lite förstås, men det kan man inte undgå. Men då byggde jag de här höga relativt smala hus. Var du inspirerad av gruvan i någon mening? Inte just de husen, nej. Nej, men däremot landskapet. Dels landskapet gav form och dels var det, det liksom aerodynamiken att det skulle inte samla snö på dem och över dem och nedanför dem och sådär va. Erskine fick rita om Svappavaara också, fast det blev inte riktigt som han hade tänkt sig med den gamla bondbyn utanför Kiruna som hade fått en gruva och skulle bli gruvsamhälle på riktigt. Ett enda hus blev kvar av hans planer, ett fantastiskt, till hälften tömt och ekande minnesmärke idag över det som var 60-tal. För 1984 lades gruvan i Svappavaara i malpåse. Jag tycker som alla andra, det är sorgligt med det där ensamma huset där uppe på backen. Va? Ska man riva det? Ja, om man ska riva det, det vet jag inte. Det gör man på olika ställen och det är lite synd va? Ofta. Men att det inte är lyckat, den saken är klar. Man var nog lite för optimistisk om folk och deras attityder. Va? Men att de skulle vara äventyrliga framtidsmän. Va? Nu har det kommit till vårat kännedom från säkra källor att företagsledningen har vidtagit vissa försiktighetsåtgärder. Man har plockat bort nycklarna ifrån dynamitskåpen och ställt in dem i vakt. I december 1969 bryter den stora strejken ut. Gruvstrejken. Applåderade i stadshuset, men inte överallt. Det var hemskt obehaglig stämning här i stan, den här strejken. Och man ser bilder nu hur man marscherade. Och det var en hatstrejk på ett sätt. Att man inte fick igenom det man ville ha. Och det gick ju igenom hela tiden. Och man ser bilder nu som de har tagit från stadshuset. Och det, hur man sitter och knyter nävarna och väntar bara vi ska ha vår makt. Och det var lite ryskt över det hela på ett sätt. Det var här strejken började, på truckverkstaden i Svappavaara. Man bedrev en människofientligt arbetspolitik. Att det var den och den kan man inte frångå. Sara Lidman var här 68. Att den hade stor inverkan. Var det hennes bok du tänker på också då? Ja. På vilket sätt hade den betydelse? I och med att man lät sig själv, om sig själva som de svapparabor som jobbar där. Att, är det här verkligen sant? Är det sant man berättar här? Vet du, många gånger kan man inte bedöma själv. Men sen när man läser att är det här sant? Och, tyvärr var det sant så här. Att det var den politik som LKAB bedrev. Jag trodde att de hade det bättre. Jag trodde inte att de var så utslitna. Jag trodde inte att de hade löpt risk för att få så många yrkesskador som jag såg att de hade.
Ja, det var ju oerhört modigt och tappert och fantastiskt att de kunde genomföra det. Och jag tror att det var en stor triumf för dem. Och det visade sig ju också att hur många andra grupper som satt mycket illa till, som fick mod och kraft av gruvans folk där. Det var ju städerskorna och det var Algots sömmerskorna. Det var ju en rad andra strejker som, och uppror på arbetsplatsen som kom i och med detta. Och jag tror att den hade en viss betydelse. Jag minns det där när de talade, vi är ju i alla fall människor. Vi behandlas som maskiner. Efter 56 dagar började malmtågen rulla igen. Då hade gruvarbetarna bland annat fått igenom kraven på månadslöner. Och det stod inte på för en japansk tv var här och gjorde ett program om Kiruna. Stan som var ett paradis. Och hade ett gruvföretag som slog alla produktionsrekord. Japanerna var på Färum också. Det nya hotellet med mammas krog och danskvällarna. En lördagkväll på Färum och så en blek decembermorgon på väg ner i gruvan bara ett par år senare. Det är nu 1977 gruvkrisen kommer med minskad stålproduktion i Europa och billig malm från alla världens hörn. Staten får gå in med miljard efter miljard i en mardröm och innan den är över kommer hälften av gruvjobben att ha försvunnit. Man får ta det. Man trodde jag aldrig skulle bli så här. Är du från trakten här? Ja, jag har bott här hela livet. Du har räknat med LKAB som tryggheten? Ja. Nu har man tänkt stanna här tills man dör. Flyttar. Ja, var ska du flytta då? Utlandet. Möjligen kanske. Vadå? Ja, Vietnam, Bai Bang håller de ju på. Nigeria söker folk här från Sverige. De ska bygga en ny stad. Man vill ju gärna pröva på något nytt. Ja. Ett tåg på väg söderut genom ett långt land. Tusen och tusen till som får hitta nya jobb. Med varje avgång från Kiruna station blir stan mindre. Det är den fjärde vågen. Och de sandpapprade periskopen från förr får bli grupparbeten om arbetslöshet. När man är arbetslös så börjar man supa och dricka vin och det. När man inte har något att göra på fritiden. Inte, de gör någonting åt det. Jag vill inte flytta ifrån. Jag vill bo kvar här och få jobb och det. Och bli uppväxt här. Och så behöver vi mer fabriker hit så ungdomarna får jobb. Och så behöver vi ett stålverk. Och sen behöver vi nästan ingen mer. En ballong som en manet på väg upp för att möta solvinden. Det hade börjat 1962. Det var då riksdagen beslutade att det allra nordligaste hörnet av Sverige skulle bli raketram för Europa.
Sen dess har den ena parabolen efter den andra siktat in sig på sändare långt borta. Och helikopterna hovrar över missilernas kyrkogård av Esrange. Norrskenet som man inte ens fick peka finger åt. Och nu är raketen ända där uppe och nosar. Kiruna efter 100 år. Alla de unga Kiruna. En vinterstad med sågspån och is. Under tak. Och alldeles bestämda tankar om framtiden. Kommer du att bli kvar i Kiruna? Nej, det kommer jag inte. Varför det? Jag vet inte. Jag tycker inte Kiruna är en plats att utveckla sig på. Tycker jag inte. Det är inte riktigt. Jag gillar inte så mycket. Som snö, så jag åker skidor och sånt, det är liksom inte riktigt min grej där, så. Nej, jag tror inte det kommer finnas så mycket jobb här. Då flyttar man hellre till söderut. Tycker du det är trist eller gör det ingenting? Om det funnits jobb, vill du vara kvar då? Nej, det är så litet. Vad vill du ha för jobb så småningom då, om du får välja? Hockeyproffs. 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 Jag ska både jobba i gruva. Och göra vad då? Spränga och ladda. Polis. Vill du vara kvar här i stan? Jo. Så att om jag kommer tillbaka som 15 år, då går du och patrullerar på gatan här i stan? Jo. Det är lugnt. En bergsprängare och en polis. Och så Ida och Josefin. Hej, jag ska bli renskötare när jag blir stor, har jag bestämt. Idag. Jag ska också bli renskötare när jag blir stor. Men är inte du lite rädd för renarna? Nej, men inte tror jag det när jag blir stor. Kalvmärkning veckan efter midsommar uppe i Pessinki. Med rökeldar mot myggen. Hit kom samebyn också alla somrarna förr. Då var det 3 mil att gå. Nu finns det fyrhjulingar och motorcyklar och husvagnskroppar att krypa in i. Och den dryga sommarmånaden har blivit en dryg vecka. 10 dåliga betesår i rad och renarna har blivit färre. Men 9 renskötare av 10 vill fortsätta att vara renskötare. Med A-kassans hjälp och för frihetens skull. Sommarland nästan så långt norrut som det går att komma. Och ett vinterland med blågrön fjolårsis och kallhuggna glas för vodkan och nattsömnen. 2 grader kallt på rummen och japaner och stockholmare på jakt efter äventyret. Äventyret och tystnaden under norrskenet.
hela tiden ändå gruvan, berget av järn. Med styrcentralen och malmen som lastas och töms och lastas och töms. 1000 meter ner i kanske 15 år till. Och ingen har sagt att 1000 meter måste bli botten i Kiruna vara. För malmen tar inte slut där och det är bara lönsamheten som avgör på vilket djup den allra sista salvan skjuts. Ett malmtåg som stönar sig uppåt Abisko med 52 vagnar med pellets. Så här har de gått nästan dag och natt ända sedan rälslagen möttes vid riksgränsen i vinterdag 1902. Och snart kommer lokföraren att kunna se ner över Rallarkyrkogården i Tornehamn. Och malmbåtarna ligger och väntar på rädden i Narvik. Det har gått över 100 år sedan Borgmärs kom hit upp och började ta sina bilder. Ingen stad i världen är så kärleksfullt och så in i varje detalj dokumenterad som Kiruna. Kåk för kåk, år för år. Två midsommarbilder allra sist. För människorna och för berget. Och för ekot av musiken och för tystnaden när bilden togs. Högst uppe på Kiruna vara för 100 år sedan. Mitt mellan himmel och jord.